Alla hänvisar på och så tar vi imposter om Ander går på B. Okej, okay. Yes. 40, nej det här var, ja. Jag är glad att inte jag spelar den här matchen för jag vet hur den slutar. Nej, det ska vi veta. Åh, herregud. Men, jag kanske får skämmas när jag ser det här. Ja. Men alltså på riktigt. Alltså, ja, fast på riktigt, ibland är det faktiskt när man spelar, ibland vi mött kan vara jävligt, nu var det här väldigt dåligt då, men ibland kan de vara så jävla tajt spelade, men ibland blir överraskade ibland. Men det är 25 också. Har de spelat mycket ihop så visst, men de här hade ju inte spelat så jävla mycket ihop. Nej, det var ju en femma också. Ja, en femma där också. De åker ju rakt i döden. Alltså, de är ju... Nej. Är ju... Vi fortsätter pusha lite här nere då. Det här är ju sämst jag sett. Hörde någon det? Ja, gör ni det. Ja, gör ni det. Få med er imposter då. Det är väl typ den enda man behöver vara rädd för, va? Oj, jag har inte sett den än. Så att... It's burning. Kuro. Ja, akta dig imposter. Nu kommer det Chito och KV1S och skit här. Men de skjuter ju inte. De blir... Pushar ni där uppe? Ja, vi har KV2. KV2. Skjuter ut nu, tror jag. Jag tar ut honom. Nej, ni har inte. Nej, nu får det fan vara bra. Nu får vi ta bort den här arlan där. Man var ju låg bortskjuten nästan. Det här var ju inte ens kul. Det här är skitkul! Nej, men... Det är alltid roligt. Nej, det är inte roligt. Nej, men 7-0, det är inte ens roligt. Åh, stackarna. Ja, det är bra. Var snäll med dem. Ja, men skriv inte det. Du gärna lite så... Men, jag försökte skriva något mer, men jag hann inte. Ja, nej, men det var bra. Det är bra. Det är bra. Jag var på väg att vara snäll. Ja, nu är det Knispel och Viking som får ställa sig i garaget om Bolkis. Ja, jag vägrar. Bolkis på garaget helt innan man får. Ja. Då brukar ni köra de två sämsta här står. Ja, eller, alltså inte sämsta, ursäkt uttrycket, men alltså lägst damage. Ja. Lägst damage i garaget. Men Bolkis han vill stå hela tiden så att... Okay. Han får stå, ja, det är Knispel som kommer. Kommer inte Bolkis in då? Nej, han är med ute i skolan. Du måste jobba, vet du. Okay. Ja, du är på jobbet. Jaha, okej. Okay. Är du på toan nu då, eller? Ja, precis. Ja. Nej, jag sitter man över rummet där med isen. Ja. Jag håller på att städa och dammsuga. Det är så kul. Ja, men då är det okej okay att sätta sig och skita i två timmar. Sen på. Kör ni samma från det här hållet? Ja, det gör vi. Okej. Imposter, du hänger med Madde där. Du låter väldigt långt bort imposter på Discorden. Nej. Dark Vader på linjen. Dark Bolkis. I'm your father. Dark Bolkis. May the force be with you. Bolkis. Ska vi ta Kuron först? Kuron. Ja, ni har flera vagnar där nere. Vi får nog komma ner och hjälpa er, va? Nej, tror du det? Det var en tuffing. Det känns som att ni har ett helt gäng där nere. Kuron först. Kuron är död alldeles strax. Nu. Ja, fan, jag hinner i aldrig först. Bakom oss har vi en sån här fuling. Oj, oj, här står det massor. Nu gör jag någonting dumt. Vad roligt. Men de är ju här allihop. Kul. Oj, han försvann fort. Kör de en Leo? Vad fan är de fulla? Det är så mycket lik här som man vet inte vilken väg. Nej, det gick inte att skjuta i dem då. Vad fan? Fan, jag hinner inte med. Så de siktar på mig, de här två. Det är inte kul. Oj. Är du? Är det KV2-an han har skjutit eller? Han står uppe på C, KV2-an. Tänk på det bara. Han tittar upp ibland. Åh, jag fick ta en. Tack.
Vad heter KV2? KV2? Alex någonting. Alex. Jag har rasögonen på mig. Oj, jag är snart död. Han har 43% win rate. Jag tar ett skott. Eller skynda sig så man får lite HP. Ja, ja, jag kör med avskjutna larver. Vad fan? Åh, 155. Fan vad taskigt. Nej. Ja, förlåt, förlåt. Ja. Det är lugnare efter det. Såg du nu att jag hann skriva något snällt? Nej, nu missade ni det bara. De har, han hade spelat ganska många bet eller turneringar i alla fall. Alex, KV2. Snyggt man hade orden. Bra kört alla. Bra kört alla, ja. Nu är det bäst ett fan. Ska vi ut eller in? Vi startar på utsidan där, va? Nähä, nu ändrades det. Vi är heavy därifrån. Men vi kör de vagnarna som är i garaget. Det ser bra ut. Men då ska vi åka in i stan, eller? Ja. Kanske beroende om de åker omkring med mouse. Odin gör det grön bara. Mm. Men de här kommer väl att bromsa lite mer i alla fall. Ja, de här tror Odin. De är som oss. De här. Grön. Sorry. Fast de är inga toppspelare som vi har. Nej, precis. Nej. Ja, men lite, de här... lite hittepå i det andra laget. Så de här kan nog vara lite mer besvärliga, kan jag tänka. No, vad kör ni här då? På C? Ja, från detta hållet så kör vi C. Vi har alla. Alla går på C. Madde och fri roll. Okay. Mm. Grattis, Madde. Tack. Jag brukar dö först. Ja, ja, men det tillhör fri roll. Ja, det är... Ja, men du har en Kromwell B du kan leka med. Ja, de har igen detta. Skoj. Ja. De har KV2. Men ska vi gå? Jag ska inte följa med Madde ut då. Nej. Nej. Vi trycker hårt på C där. Vi går igenom C. Vi ska inte på våran sida. Ja, jag tror att jag kommer i den sida och så spottar jag på längs med järnvägen. Jaja. Ja, det kan du göra. Lite skarpare direktiv nu, Aron. Ja, vi går igenom C. Vi trycker. Rakt igenom, inte stanna. Attack! Pension bara. Tack Knispel att jag inte fick plats. Ja, du måste få ut svängen. Fuck. Det är två ute i öknen så ni kan pusha på. Då pushar vi. Ja, vi pushar. Arlan, absint. Snyggt. Han är död. Det var jävligt. Nej. Ja, det var. Det var när han dog så sa du. Snyggt. Ja, det var inte menat. Fan, det dog jag. Det var snabbt att gå. Men det var inte Kuron som sköt i hjälm, utan det var skott jag fick före som inte ens vet var det kom ifrån. Men det tog. Så... Nu kommer de in här. Tusen, tror jag. Jävla sun där är ju livsfarlig. Ja. Jävla skit! Jag har någon i rökat där. Gör du heller? Odin bakom dig. Sun laddar. Då kör vi stenhårt på någon. Du får en Kromwell bakom dig, Odin. Du får en Kromwell bakom. Okej, okay, ja, jag ser. Men jag går på sur. Mm. Han har 5 sekunder kvar. Perfekt. Vad fan, vi är torskare. Gå och pinka då. Big time. Mm. Hur händer detta? Ja. Vi åkte för fort in där. Vi skulle ha stannat upp igen. Och vi skulle hålla oss på, ja, jag vet inte riktigt. Nej, jag tror inte vi skulle ha rusat faktiskt. Jag tror inte vi skulle ha... Ja, vi skulle ha stannat i C fast på andra sidan bygget. Inte på vår sida, utan vi skulle bara runda hörnet här. Inte komma till skott. Kan någon annan gå in och spela? Imposter, nej, in. Och Knispel, du får hoppa ut, ska jag så, ja. Så kommer om 2 minuter. Ja. Ja. Nu är det ut till snabbast. Ja, just det. Nu ska vi ut. Det behöver vi lite halvsnabbt. Saknar igen. Ja, Öffe in.
Ja, men fan, jaha. Åh, där du ska stå inne i laget. Du får inte gå ut där. In? Nej, ja. Ja, tack. Ja. Ja. Får inte gå ut. Jag har 2 sekunder kvar. Nu ska vi ta det nu. Ja. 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 Och då, de snabba går väldigt snabbt bort och Viking går till flygplanet. Nu har de 2 Cromwell. Cromwell. Valle, försök att trycka över till andra sidan järnvägen. Alla på, alla på. Sorry. Odin, du kan ju stanna efter den här järnvägsövergången här och täcka. Yes. Jag åker med bort mot åren ut till att börja med. Sen har vi Uffe. Och ner till mittengången. De skjuter på mig redan. Vilka jäklar. Jag måste stoppa B. Måste stoppa B. Japp. Det är inte Cromwell. Stoppa B. Vad hinner det till? Nej, jag vrider så mycket jag kan. Nej, då är det bara döda fort som fan då. Herregud. 469, det står någon jävla SU någonstans ju där då. Förstår. Nej, de är ju jätteduktiga. Nej, de har tur. Åh, det är en SU som kommer att ha tur nu. Nej, han klarar också. Kommer då. Nu får ni vara lite... Lugna ner er lite grann. Och inte gå fram. Titta på lillkortan nu. Odin måste behöva hjälp. Ja, jag är på väg mot honom. Ja. Så han backar ner och låter han... Det behövs inte någon hjälp. Bra med Edgull. Du tar den där fotboll nu då. Ja, vi kör han i rökat. Vänta lite. Hur mycket har du kvar innan du får skjuta igen? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Jag är klar. Jag är ganska långt till dig. Jaha, okej. Okay. Sorry. Ja. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Jag är fallit på. Cromwell kommer också här. Han siktar på mig. Fan. En kvar. Hur fan kan han ha en kvar? Tack. Han var rack på det. Och en HP. Det är fint, Björn. Ja, det går man att ha dem. Vi har fotboll här. 117. Ja, jag tar honom. Jag kör på honom med det. Ja, bra. Kör. Jag kommer smyga fram här. Nu spelar vi bra. Det är bra. Nej, inte jag. Nu. Ja, men jag kommer här. Jag kommer. Jag tar fotboll. Snyggt. Nu är det 3 kvar. Det här fixar vi. Kom igen. De har en SU som står stilla på dig där. De har 2700. Fan! 8 sekunder. Så tar jag Arlen. SU mår jävligt dåligt. Här nere de tar någon... Aron-basen, tror jag. Nej, jag vågar inte gå dit. Du får vända dem och skjuta då mot ARL-en som är... Nej, imposter! Nej! Fan! Jag förlorar sånt då. Fan, kunde han bära iväg så fort? Ja, gud! Vad hände? Det har rasslat det. 6-3 nu. Ja. Ja, det där var det mest underliga jag har sett. Ja. 4. Ja, vad helvete. Men vi måste bli mer synkade på något sätt. Det är så här, nu hade vi glömde vi bort att säga att några skulle åka och ta det till så att de inte tar B till exempel. Ja, vi hann inte. Nej. Jo, var så att jag kunde börja skjuta där, men då var han klar redan. Ja, och då har vi fel kans med oss. Vem fattas? Ja, det är Knicksväll. Vi får köra. Ja. Ja, det är ett bra lag där. Ja. Mm-hmm. Vi startar ju från den tunga sidan nu egentligen. Om vi är försiktiga på att se den i gången. Vi ser vad de har för vagnar. I så fall Madde och Imposter att de är snabba och tar av. Och så är vi försiktiga på att se. Yes. Se lite vad de har först bara.
Nej, de har tre. De, har de är ju bara lätta allihop. Och en tung. Vad ska vi göra? Ska vi ta... Nej, skit i det. Kom in till B istället. Ja, vi tar B. Vi är lätta att ta B. Ja, gör det. Gör det. Ja. Ja. Bevakar. Och så täcker ni... Skit i B och åt förbi B utan att röra den och ta dem i arselet. Ja, för de kommer ju ut i öknen och de kommer ju flanka runt. De går ju bara vidare mot oss hela vägen. På den vägen. De kommer i vårat spår nu. Ja, så egentligen skulle vi inte... Skit i C. Nu går inte in i C utan vi går runt här bara. Ja, de är på, de är på. Ja, så går vi runt våra till järnvägsövergång. Ja, det är lys. Det är lys nu. Nej, vi skiter i KV2:an och Jack Hansen är här borta någonstans. Ja, de slackar naturligtvis. Ja. Ja. Ska vi backa då, eller? Nej. Nej, vi ska följa med Aron nu. Ja. Var kör Aron? Nej, jag kör efter dig, Uffe. Ja, är jag först? Försök nog inte... så att vi kommer en och en, utan vänta in nu så att... Uffe backar då, eller göm dig mot linjen. Nej, jag måste gå ner. Vad är skåvet, va? Ja, så på vem här? Det här var ingen... Jag dör nu. Det här var ingen bra... Nej, vi måste ta oss igen. Ja. För du är själv när de hade med där ute. Men helvete. Ja, men nu är fan vad som... Om Madde eller en poster, om du går och hjälper Odin där på C. Ja, jag är körd. Ja, utan är från alla håll. Åh, jag fick en burn på honom. Vad är det som händer, gubbar? Och så skjuter de... Nej, men vad fan? Oj, vad de står. Vad var det där för Odin, eller? Nej, jag skjuter ju bom i lite. Vad roligt. De skjuter fan svarta skott. Nej, vad roligt. Fyra nu, va, idag? Ja, och där gick det inte längre. Nej, jag nollade. Jag hann inte ens komma upp där. Ja. Är Knisby klar? Yes. Men alltså ni säger ju inget, det är inget focus fire eller någonting. Det känns så splittrat. Vad händer? Vi kör med skills, men vi hinner inte focus fire för att nej, men det... De stod inte kvar där vid järnvägen. Nu ska ni ut i öknen. Nu får ni bestämma vilka som åker och tar A och vilka som åker och ser till så att inte B blir tagen. Odin och Madde, nu har vi väldigt mycket lätta här. Ja, men kör de det så ska vi möta dem. Ja. Kör ni Vekon och Odin, vilka är det nu som är? Odin och Madde och Imposter. Snabbt in och ta och sen vill jag att Imposter och Madde, ni täcker den bortre sidan där. Uffe, du går och täcker mitten där så inte de tar B. Vi går alla mot A. Alla mot A. Mm. Jag gör det för att de kommer komma. Vart går du nu, Uffe? B. Alla mot A. Täcker B. Vi ska ut i öknen och så täcka in mot. Ja, de har gått in till stan. Knispe, ja, du täcker i mitten och... Mm. Vad fan är de? Nu får de inte ta B i alla fall. Nu är de på B. Ja, men det fixar vi. De får inte ta B. Åker om väl. Det fixar vi. Ladda dem. Det står en på det. Ja. Låt dem inte ta B bara. Nej, de kan inte ta B. Nej, de kommer flanka runt oss. De flankar runt. Jajamän.
De är duktiga. Vi har faktiskt poängen. Nu kommer igen här borta på deras spån. Ja, jag täcker de tre som står än så länge. De är tre stycken från våra spån. Kan någon fokusera om också mot det? Ja, det gör ni. Bra. Snyggt. Kan någon hjälpa Odin? Jag vet inte var. Jag går bak i... Vi leder på väg. De måste... De kommer där, de kommer där, kommer där. Ah. De kommer mot er på... Det går inte, jag träffar ingenting. Ladda dem. Nu ska vi se om jag träffar. Ja, ja, nu gick en över där. Ja. En 96. Jag tar den kronben. Nej, det gjorde jag inte. Han försvann, den jäveln. Oj. Då är det bra. Ja, det är gott. Ja, de lekte med oss. Imposter, ja. Du är jättelångt bort ifrån mikrofonen. Hela tiden. Det är knappt. Oj, man hör dig. Alltså. Men det är bra, då hinner vi med 80 sen också. Ja! Ska vi 28 nu på en gång, eller? Nej, vi har en vänna kvar. Ja, okej. Okay, okay. Vi kanske ska vara hårdare bara vi väljer för pansarvagnar. Ja, absolut. Ja. Rockfield. Vem kan, ska byta med mig då? Kan jag få stå lite? Tack. Rockfield, det var den som vi hade när vi vann där. Ja. Då kanske jag ska byta till en... Jag vill ha två snabba. Det är ju lite lättare nu. Nu får vi ett sånt där brödgängen. Ja, det behövs ju inga. Jag kan ta en lätt då. Ja. Kör du en poster på B och vi andra går på A? Ja, på den här banan behövs du kanske inte någon sån. Du kan välja en T1 och vi vinner. Ja, vi kommer ju vinna ändå för de kommer inte på. De verkar inte bli 7. Nej, det räcker att de är 5 våran när de står. Ja, då borde vi byta till 5 allihopa. Jag har... Jo, det har jag i och för sig. Nej, vi byter inte till några... Ja, det kanske inte blir match. Nej, det här skiter. Nej, han är inte ens med i deras team, så det blev inget. En seger är en seger. Nej, det där är ingen seger. Ja. Men ser ni att han som inte är med är ju inte med i deras klan. Ja. De ser ut och de, ja. Det är första gången de spelar den här som drar ihop laget för första gången fram som han spelar. Ja, jag kan inte ha så. Jag kollar där och de har ja, okay. Två klanlösa som inte är med här nu. Det är ju tråkigt för han som drar ihop. Ja. De lär ju fan vara fler än 5 för att komma hit. Ja, men de var ju 7 stycken tror jag det såg ut som. Ja. Men 2 stycken utav dem var helt klanlösa. Ja, skriv och uppmuntra dem där nu. Kolla. Blev det match? Ja, men gud, ja. Jag kom inte ner. Nej, du tryckte ju bort den som grön. Nej, det är så. Man var grön. Oh, fan. Förlåt. Förlåt. Jag står nästa. Du behöver inte bli ursäktad än. Det är när vi förlorar som du får ursäkta. Men vi kör ändå. De kommer ju gå på C allihopa. Vi kör AB ändå. Vi kör på. Thank you.
vi ta den här sentinellen då? Nej, vi ska ta baser. Ja, det tänkte jag och... En poster. Jag blir lyst. Jag är bakom min poster. Kan vi inte bara vinna genom att ha tagit baser utan att skjuta för någon? Peace and love. Nu splittrar vi upp oss en hel del. Men var det en katt där eller? Men varför gjorde han så? Ett tag till. Ett tag till. Knispel, Uffe och Valle, om ni tre försöker hänga ihop. Ja, det blir inte så. Jag går med Uffe istället. Valle, försök att hänga ihop med oss. Det kommer ju tre stycken här nu. Ja, jag och Uffe kommer här nere. Uffe, gå höger, höger. Vi måste hjälpa Valle. Oops. Oops. Oj. Finns det fler? Nej. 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 Grattis. Tack, tack. Vet inte vad som är grattis. Det är snyggt, Valle. Nej, men hoppa in du, för jag har inte matchen, så att jag borde ju stå. Nu är den helt ny igen. Vad ska vi ha här då? Ska man ta en TD nu, eller? Ja, men jag kan stå. Odin och Imposter in. Aron? Ja, vi har två... Vagnar. Jag vill att du och Madde kör lätta. Man fan Knipsel, du är inte med någonting. Nej, vi har fått folk här. Imposter, har du en tung vagn eller? Ja, 70-75 ligger de. Aron, jag lyssnar bara, jag stänger av micken. Japp. Vi startar ju från ökenhållet nu. Madde och Viking, ni tar basen. Ja. Imposter, du täcker under järnvägen ut i öknen då, mot B, täcker B. Ska jag, vi ser vilka Ale som står närmast öken där, de går bort och täcker andra sidan. Vi ska alltså till öken. Ja, ökenhållet. Odin, du kör på i öken och försöker täcka den bortre järnvägsövergången. Uffe! Mm. Nä. Åh, oh, Alfa. Oj, oj, nu kommer jättemånga här. Åh, oh, jag är ju med hela tiden. Vad fan, du täcker vårat spån från ökenhållet. Du täcker spån från vårat. Jopp. Kan du imposter hjälpa? Nej, alla kommer ut i öken. Alla är ute i öken. Ja, fan. Tack. Vi skiter i båsen. De är inte intresserade av båsen heller. Ja. Fan. Vad fan, så skulle jag stutsa där. Ta vekon först. Kör så mycket du kan. Jag gör det. Ja, det är bra. Nej. Hur går det för dig, Imposter? Kan du hålla honom där? Långsamma våra spelare. Ja, vad fan, jag blir bort. Så vi är klar. Ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Fixa det. Med.
Valle, hur långt tar du innan du kan få till en riktig snäckare? Öffe, åk ner till Odin och Valle. Åk och hjälp Odin, hjälp som döda den där skiten. Skit i basen, Odin. Nej, jag, ja, jag är inte på förlåt. Nej, jag vet, förlåt. Jag tänker att han ska skjuta honom på sidan där nu. Sådär, jag gosigt. Snyggt. 3-3, nu kör vi. Men har ni en ARL där, ser ni handen? Ja, jag ser den, han kommer röven. Men vi tar ut den här jäklen. Ja, precis. Du måste... Odin, ja precis. Ni måste putta kör, på varandra. Kör. Nej, vad fint. Ja, men det är lugnt. Nej, det var inte lugnt. Han tog bandet. Jag försöker gå mot den andra istället. Om du kan. Ja, men jag har inte så mycket att styra med här. Det sönder. Nej, vad fan, de har ju en till också. Ja, de har ju en full där. Ärlig, ja. Uffe fixar detta. Kolla. Ja, nej. Så nej. Snyggt var det. Jag kan liksom ja, inte. Nej. Ingen sikt, inga larver, ingen motor. Det går dåligt. Vad fan. Ja. Det var den här i alla fall. Nu är det alltså, bra. Utan att få massa bra tips så har ju den där SU:n som satt och mördade oss där. Han är ju skjuten för fan om inte jag har fått massa bra idéer. Ja, jag såg det. Du stod jättedumt. Nej, men hade du inte fått några bra idéer så hade du åkt till CU. Kan vi alla köra... Ja, men då har vi ju... Sen har det blivit 7-1. Alla kan köra tunga om ni vill. Tack. Will do. Oh yeah. Är det öknen ändå eller? Som gäller? Nej. Vi går på C. Mm. Yes. Och är vi snabba att ta C om de bara pushar ut i öknen och tror att vi kommer där igen? Det gör de nog inte när vi kör tunga allihopa. Ja. Det är 7-5 på sig. Nej, de och hur gör vi nu då? Ska vi ha några som går bil där? Jag försöker att trycka så att ni tar och ser, men ja, att vi kommer på rätt på båda sidorna. Ja, det räcker med att det behöver inte vara alla som går till C. Jag går till C. Men det blir så ståtigt som man står kvar där. Man måste ju trycka igenom lite. Ja, då får ni gå på vänstersidan nu av B då. De kommer det allihop. Ja, men någon måste ju fram. Det är ju liksom ingen idé. Och... Ja, men det är där vi inte skulle göra kanske. Så. Jag får... Nej, vad ska du göra, Jakob? Ja. Det är första gången någon går ner och sätter och tittar på tv här nere. När jag har fått igång wifi. Så jag ska gå upp alldeles. Pusha lite! Det kommer rövjök här. BK28. KV1s sköt. Till exempel, JL4. Men vi skulle ju inte pusha på det här sättet, väl? Var inte det? Jo, men vi måste ju gå igenom och ta basen, eller ta... Så. Nej, det behöver vi inte, för då blir det så här. De skjuter ju ihjäl oss. Nej, men om vi står på den där sidan, då kan inte skjuta ihjäl oss om vi bara men stannar. Men det är ju vad om vi inte pushar. 4-4. Det är ingen mening att stå på den sidan bakom mig och stå där hela tiden. Då skjuter man ju bort den. Jag ser inte namnet. Ja. Lite. Om man gör som du gör nu, Aron, och står där. Nej. Då är det nollläge. Åker man fram då sönderskjuter som vi blir. Ja. Bra. Men man måste ju vara några som åker fram. Då. Vi tar den där jävla dåren. Där. Nej. Fast nu jagar två stycken en. Imposter ja, och men vi Odin. Måste, vi nej, men nu får ni bakom er. Nu står de ju där. Han är ju, ja, men han är ju röven. Ja. Och akta. Nej, fan vad jag hatar den här vagnen. Nej, det är inte fina av dem. Jag spelar. Ja. Nej. Vilken? Ett skott till. Så, nej, jag hann. Kolla kyrkogården. Ja. Herregud. Ja. Där kevlar, fan han hade ju 75 hon. Är det dags för 8 nu då? Det är lite roligare. Ja, vi har ett motstånd kvar. Ja, jag ska stå. Jaha. Eller vadå? Knispel är... Det är därför Sandia. Är Knispel här?
Nej. Nej. Jag kan bara lyssna, tror jag. Ja. Då ska jag bestämma vad ska vara för pansar. Vi har två snabba igen. Ja, ta tre snabba eller fyra. Det är så länge då. Vad är det då? Du, ska du spela knispel? Nej, inte om jag inte måste. Nej, det måste du ju inte, men... Då är det klart. Då börjar vi prata om vad vi ska åka någonstans. Mm. Istället. Vi ska åka till öken. Vi startar på ökensidan. Uffe, du går över järnvägen nu bara och så står du och täcker den. Mm. Ja. Madde, Odin och Viking åker till flaggan. Ja, och sen får ni täcka den bortre övergången. På deras spån från deras, ja, från deras spån. Okay. En post täcker undergången. Du har din plats där. Ja. Valle och jag, vi får hjälpa till att täcka. Förstärka. Ja, mot B och våran övergång. Ja, Uffes övergång. Ja. Mm. Ja, det låter jättebra. Och koll på lillkortan. Är det någon som utmärker sig någon vagn? Försök att säga att fokus på vederbörandes vad han heter. Och gör inte som mig. Om ni behöver hjälp, tala om var ni befinner er. Säg inte bara att ni behöver hjälp. Det gör alltid jag. De har en lätt på dem så de bara tunga resten. Ja. Passa er för KV2. Jag behöver hjälp Södermalm. Ja, frågan om inte Odin, frågan om inte du ska åka järnet rakt över. Jag åker rakt över, För att spotta dem lite till vänster så tar jag basen tillsammans med Madde när hon kommer. Yes, gör det. Jag kör rakt över och kollar. Ja. Like då ser vi om de kommer ganska fort då med alla sina. Långt ner ska vi gå då? Ja, vi får gå så vi kan hjälpa till. Där kommer det en. Det är bara en. En shifting. Snyggt. Ja, då vet vi. Snyggt, Odin. Ja, han är borta. Ja. Eller jaga inte, Odin. Fel sida. Odin. Han tillbaka. Jag vet. Men jag måste få ge en tre skott i. Ja, det kommer en ARL där också. Jo, men det är lugnt. ARL äter jag till frukost. Ni tre får köra ihop där borta. Nu lockar vi över dem snart. Så, vi har poängen. Kom igen. Bevaka B nu. Mm. Ja, vi ska vara här, men Odin, du bor jag vet, jag står här. Jag står här. Jag med. Jag kan ta dem genom järnvägen. Det är lugnt. Jag ser dem genom järnvägen, eller vad heter det? Tågspåret kan man säga. Ja, nu drar det in. Det är bara en kvar där borta. Nu dog någon där också. Jättebra. Snyggt en poster. De står och tittar på oss. Viking. De står och tittar på oss där från sidan också. Någon som fick Uffe över på andra sidan. Ja, men det är skit. Vi drar dem hit. De tittar ju på mig hela tiden. Det är ju det. Ska jag åka över eller? Viking, vi står där. Vi leder på poäng. Vi behöver inte åka över någonting. Låt dem. De måste göra något. Lugn, gubbar. De måste göra något. Lugn, vänta. Jag tar lite vin. Så står vi här. Tålamod. Håll koll bara. Nu kommer en till här. Nu kommer en här. Ja, lugn. Så. Lugn och fin. Oj. Så ja. Jag laddar dem. Kunde jag faktiskt från järnvägsövergången hjälpa er där borta? Ja, det var jättegott att någon fick in. Viking, jag laddar om, så ta inga större steg. Små steg är bra. Haha. Ja. Viking, de får inte skjuta på dig, vet du, för då börjar de leda. Nu står vi väldigt bra, nu täcker vi överallt. Valle, jag vet inte om Uffe behöver hjälp, nej. Nej, då. Backa ner, Uffe. Nej, gubben inte. Ja, men det, nej, men de tittar ju på, men det är ju... Är det någon som har ripat mot Viking? För jag tror han får ta smällen. Ja, Madgirl står där, va? Bra. Jag tror han kommer få ta smällen snart.
Fuffe, du tål bara ett skott till. Ja, nu backar han ner. Nu tycker jag det är okej. Vi leder, klart. Ja. De måste agera. Jag tror att de kommer att komma på Vikings sida. Ja, men jag ska visa mig lite så de ser att det är fler här. Nej, visa det inte. Låt dem komma. Nej, jag menar bara att de ska pinga mig. Ja, det är bra. Det är bra. Så vet de att jag är här också. Snyggt. Släpp upp han där så att... då kan jag hjälpa till att lägga skott på sidan. Ja, de har bara en som är jättedålig som han har lust på. Nu börjar de få panik. Ni har en AL-44 svag där. Vad fan, går inte annars slå ut? Det finns en... Det är lugnt. Ta det lugnt. Jag är lite stressig. Nu kommer Alen. Nej. Nej, jag vågar inte riktigt. Det är väl KVSS som var han mår illa. Ja, han kan du ta och rökat jag fick med. Jag fick en. Ja, nu kommer en KV2. Se upp. Nu kommer de snart. Nu kommer de på er sida. Ta det lugnt. Nej då. Ja, förlåt. Jag blir lite upphetsad. Eller hur? Det är skitkul det här. Nästan är så nära nu. Kom igen. Nej, nu skjuter ni och jag kan inte. Fy fan vad taskigt. Nu, de är sent ute. Det är kört. Ja. Är du väl där eller? Ja. Skjuter så fort de visar sig. Ja, alltså. Men nu, Medgirl, kan du skjuta KV2. Bra. Mata. Så du rinner. Snyggt. Wow. Den var oväntad. Skönt. Gud, vad orättvist det här är. Orättvist. Bra jobbat! Alla. Yes! Här är ingen av oss som står, tror jag. Jag går tillbaka till. Nu ska vi alltså ha feta grejer. Ja, tunga vagnar, ålar och kovettes. Madde, du håller någon tung vagn, va? Ja, det har jag. Tog. Ska vi inte skärmas heller? Oj! Nej. Förlåt. Nu har de en annan plan. Alldeles för de bytte och grejer. Men det är alltså fyra i vårat lag som kör musar, höll jag på att säga. Alltså, det är PC-varianten. Ja. Ja, lite häftigt. Ja. Plan? Det är Cesar. Ja. Hur gör vi nu då? Ska vi åka igen ut och dö? Ska vi vara med? Nej, vi gör som Viking vill. Stå. Nu gör vi så här. Uffe Max, åk till höger där. Åk ner till höger och ta den positionen. Valle, åk in på C. Jag åker också in på C. Ni andra positionerar er. Vill ha gärna några till vänster om mig nu. Så Mad Girl, du får gärna åka till vänster. Ja, men de är inte här. Det är tomt här. Det är tomt på C. Okej. Okay. Ja, så nu bevakar vi B. In på C så ni tar den för... C. In C. på C snabbt. Så bevakar vi B. Ja, ta B va. Gå B. Vi vann. Ja. Vi leder. Mad Girl, är du där? Jag är här borta nu, jag vet inte. Jag fick fortsätta åka bara. Ja, okej. Ja, men jag smyger upp. Ja, vi har... här var vi. Ja, 44, ta den. Lyssna på mig. Håll ihop. Nej, han har skjutit den jävla KV2. För vi har... Om vi skulle väl göra så här då att... Vad fan? Imposter, Aron här har vi. Och Uffe. Håll ihop ni där borta. Ja, vad fan är de då? Odin! Ja, jag försöker gömma mig. Så. Akta Odin. Jag försöker gömma mig. Nej, jag fixar inte det här. Nej, Odin! Nej, men det är lugnt. Jag gömmer mig. Jag får mig från ben nämligen, det är därför. Viking Odin, håll den avsatsen där nu. Ja. Så går jag ner mot källaren här. Den här. Så, titta. Jag fick nej, KV2 sköt. Ja, men KV1S är död snart. ARL-en fick en 28-brängare. Det står en ARL på väg mot B där. Ja, jag ser det. Nu får jag två stycken som skjuter på mig. Men han kan jag kanske spotta upp. Aron hjälper till med den. Om man kan. De har poängen. Ja, jag tar den. Ta den där som skjuter på mig nu, Arsulet då.
och behöver ett skott. Har jättemånga singelskott. Har ni ingen som kan... Äntligen, tack så mycket. Nu dör jag snart här på nästa. Och den, nej. Nu kommer en nolla över där. Ja. Så nu har han singelskott där. Och... Ja, men jag får ju... Jag blir ja, jag vet. Men jag kan ta honom. Skjuter i. Snyggt, Valle. Jag har tur. Nej, den håller på vägen. Nej, han får... Ja. Jävla skit. Jag tog KV2, nej, helvete. Ja. Han är på B. De har nej, men fyra singleshot nästan. Ni är bara två kvar. Kära hjärtanes. Fyra singleshot. Men där tar du nu och impostar. Ja, det är bara två bättre som står där. Och så fort du åker över där. Inte fram. Inte fram. Vi får göra fyra mot fem. Nej. Man måste chansa ibland. Fem mot en, vad kan man göra? Nu ska vi 28. Det blir roligare. Ja, men vi har väl en match kvar till på. Nej, har vi det? Ja, vi lever. Ja, det har vi. Till. Förlåt, jag druckit vin. Nu är det kanal. Är det jag som står? Ingen. Nej, nej, just det, så var det. Det var ingen. Nu vill jag höra Aron, vad gäller på kanal? Du vill ha lätta eller? Ja, ta gärna två lätta. Mm, jag kör lätt. Någon mer? Ja. En viking, ta en CD. Hoppa inte in i mitten när du byter vagnar. Stå kvar ute i laget. Nej. Vi ska inte in där. Nej, sorry. Då är jag Odin. Odin, då åker du fram först och spottar. Du har sen... tre snabba. Tre snabba. Men då ska vi gå på det då. Ska vi ha tre snabba? Ja, vi kör tre snabba. Det går bra. Mm. Men Odin får åka fram först. Han behöver ändå ladda om. Då går vi inte till... Den här är ju roliga. Ja, det är ju den vi kör David och antingen B eller C, va? Ja. Ja. Jaha, det... Ja, men det här... Ja, men precis, det. Det här ordnar vi. Ja. Så att, vem är det går att ta C då? Vilka... Jag kan ta C själv. Valle, Uffe och Viking stöttar de lätta borta på David. Vad tror ni om de bara de andra kommer göra? De har ju väldigt heavy. Kommer de gå ja, då? De går på A, tror jag. Eller så går de på de D. En vagn som... Och går de på D så viker vi undan. Mm. Då är de fast i fällan. De har en som ska spotta. Bra, Odin. Där, ja. Där har vi en tung. Fy fan, ricochet fick jag på honom. Va? Ja, men han jobbar ändå jävla M4. Nu kommer han inte. Oj, med många här. Det var lite oväntat. Aj, vad ont det gör. Så ja, de åker häråt allihopa. Uffe, jag får inte ner min bussa. Nej, jag kommer inte undan för det är någon som trycker så mycket här. Det här är ett misstag av dem. De ska inte gå här. Nu står de där och siktar mot det. Får ni bort snyggt, Valle. Jag laddar om. Vi har två baser vi leder, de måste agera. Mm. Han låter jävligt långt bort där. Jag vet. Men vad är det här? Förlåt, jag har skjutit tre skott som studsar. Nu sköter jag till och med på en KV som var på sidan. Jag kan få ut den där. Yes! Så, snyggt! Nu är de två borta. Står de och kampar. Nu kommer jag att göra någonting jag hatar mig för, men jag måste få göra det. Inte igen. Sluta drick vin. Jag måste. Så. Det är ingen som har rökat på dem, jag tar dem. Då är en KV2 uppe vid bägen. Men jag är ja, men han, jag har inte druckit vin med det här skylt som jag druckit. Jag har honom nu, han är borta. Snyggt, snyggt. Jättebra. Roligt. Den KV2 har följt fokus åt fel håll. Nu siktar den hitåt. Jag tar han i stan här, KV2. Mm. Är det någon som är med där? Mm. Ja, då. Valle River, ser jag. Mm. Jag tar tre skott på honom nu, för han kommer inte hinna vrida runt sig. Så ja. Det tar en vecka från honom. Kom bort! Så ja. Han sköt nu va? Ta han sköt. Ja, jävla bra, oss. Snyggt. Och så attackerar ni den jävla ålan. Bra spelat.
Är inte du imposter? Du har dåligt med liv. Tyvärr. Överlev. Snyggt. Snyggt. Mm. Ja, det var bra. Shit. Där hade vi lite... De spelade jättekomt. Var det de som vi fick stryk mot precis innan? Ja, vi förlorade en, va? Ja. Ja, vi vann med 2-1 den matchen. Ja, det är helt otroligt. De spelade helt totalt annorlunda. Ja, men de vagnarna skulle inte gå på det. Det blir ju helt fel. Nej, det är jättemärkligt. Jättekonstigt. Och fastna där. Ursäkta, Middelburg. Middelburg är den banan. Vilken är det nu då? Är det inte den med stan, va? Jo. Är det? Får jag tycka? Japp. Så tycker jag alla upp, alltså. Jag tycker. Nej, det tycker inte jag. Man lämnar nej, det går inte, för då tar de två baser där nere. Men det spelar ingen roll, för att de klarar inte av... Alltså, de förlorar alltid på det. För att, hur ska de bevaka dem? De sprids för vinden. Ja, men upp och sen vart? Eller hur... Ja, vi kommer upp och tar C sen då. Ja, men vi kan lite först vad de har för bandsamt. Ja, det kan vi göra. Ja, men jag vill höra. Jag gillar också. Jag vill höra. Att man får, jag tycker man vinner 9 av 10 upp, alltså. Jag tycker man... High ground. Jag har inte jätteerfarenhet av den här banan. Kan lugna sig. När alla stora pojkar och flickor kommer upp så brukar man alltid vinna där uppe då. Ja, jag tycker det. Ja. För att de sprids för vinden nere i stan och så kan man gå på ett håll. Och så. Deras spån är ju väldigt sårbar. Men ja, jag vet inte. Jag har inte nog erfarenhet. Det kan ju också... Ja, just det. Det är aldrig någon snabb som startar där nere. För då kunde man ju ta B snabbt. Ja. Alltså, tar man AB, ja, det funkar. Men då tror jag man måste vara samlat. Då måste man ha en taktik. De har ju några KV2. De har två... Ja, vi går upp allihop. De kommer ju inte... Ska inte någon ta A då? Nej. Ja, alltså, jag kan gå. Jag är... Men jag går upp sen. Och vågar du det så går andra upp. Ja, men jag gör det. Jag gör det. Gå upp ni. Mm. Okej. Okay. Sweet dreams. Om ni väntar både imposter och madder där tills ni ser att vi kommer kapp där. Det gör inget om de börjar kappa den där uppe. Hur många lätta har de? De har två, eller en lätt och en med. Så att de är nog där uppe bägge två. Fast han spottar ju bara, vet du. Det var det han gjorde. Det var det enda. Precis, de är nere alla. Alla är i stan nu, så nu ligger jag i sitt till. Men jag tror inte de kommer till dig, va? Ja. Det gör de. Nej, jag tror inte Linda Bengt. Nu ska du sticka oss. Imposter, snälla in i basen så det går fortare, tack. Men jag har en idé. Tack. Jag har faktiskt en idé. Han har en idé. Nu menar han så, att vi ska... Han går mot B. Om ni snabbt... Man lämnar en stackare här ensam på B. Var är du? Jag kommer till B. Jag kommer till B. Kom till B för att jag är ensam med en KV. Och han är död och på ett skott till här. Bra, snyggt. Oj, självmord. Bra, Madde. Bra idé. Och ett skott till. Och det missar jag. En VK30 också svag. Ja, då tar inte han på ett skott. Ja, KV2 i röven fick jag. Här fixar vi. Nej. Nu får ni bara skjuta de här små som är små. Så ni får ta KV2an. Försök KV2an. Jag tar VK:n. Bra. Uffe Max tar KV2an. Snyggt. Kan du gå och skjuta på honom nu då? Ett skott på honom. Skjut ihjäl honom nu då. Det är inget att vara rädd på. Han sköt precis. Gör det fort bara. Ta ut den där jäveln. Nu gör du det, va? Skjuter du nu? Nu. Viking fotare. Imposter, skjuter du? Bra. Så, snyggt. Det är bra om du säger när du skjuter. Ta B under tiden. Gå in och skjut KV2. Så ja! Ta B. Ta B. Nej, attack. Ja, i och för sig. Vi har poäng så det räcker. Nu är det bara att köra. Fan vad snyggt. Woho! Jättebra spelet. AMX:en går upp, va? Ja, han försöker ta C då. Ja. Tar vi B eller? Nej. Han har skjutit precis KV1-tessan där, va? Han får ut den jävla KV. Imposter. Det är så han kan ta hur många baser han vill. Han vinner. Så ja. Yes! Det är som att se en porrfilm. Eller hur? Ursäkta uttryck. Vem tar B? Tar Aron och Imposter. Aron tar B. Han är la på C.
Det är meningen att jogga runt efter. Han är på C. Imposter är snabb. Vem är full? Vem är fullast? Alltså fullt liv. Alltså fullt liv. Han är på C också. Det blev fel. Lite. Ja. Så ja. Nu är det. Ja, bra att spela. Det var inte ens diskussion. Ja, det var inte ett poster. Snyggt en poster. Snack. Bra spelat. Tre stycken också. Det är inte dåligt. Nej, det var bra spel. Riktigt bra spel. Och vad bra är det där att du stannar kvar där nere ändå? Ja, jag fick ju ta smällen, men jag klarar mig. Mad Girl kommer att hjälpa mig då. Det går ju bra om Madsen är snabba ner också. Det är ju det. Ja, men det gick, du fick, det var bra hjälte. Ja, ja, det funkar ett tag. Så de andra fick tid att ta sig ner igen. Det är de igen. Hur gör vi den här gången? Startar vi från andra hållet. Ska vi ha samma pansarvagn? Ska vi byta någonting? Ska vi göra en annorlunda då? Lite mer naturlig. Mm. Vi tar en vagn på B. Och ta lite tyngre då. Ja. Alla ska vi inte ha. Ska jag ta en tyngre? Ska jag... Nej, du kan köra den om du vill. Men du får vara offensiv med den. Ja, men jag kör en sån här. Valle grön. Nej. Du kommer ner då i en poster. Så den vagnen som står närmast B är det, va? Ja, den tar ju B. Ja. Ja, det känns som att det är Mad Girl som är det, va? Ja, du får ta den. Ja, vi övriga, vi flankar runt. På vilken sida? Allihopa på samma sida, eller? Mad Girl, vad heter du egentligen? Madde, var det du? Ja. Ja, Madde. Bra. Ja, vi kan säga... Flanka, vad... Ja, vi ska gå på vänstersidan runt mot, bort mot A. Okay. Vi kan gå tre och tre blir du väl. En poster, du följer vattnet runt så mycket möjligt som möjligt. Det är nog bra om vi har om vi kör... Buffe, Viking och Odin, ni går ihop där. Ja. Och så går jag och Valle på utsidan ännu mer runt. Aj, aj, jag blir fast här. Kommer. Jag törs inte åka där nu. Ja, men det är lugnt. KV2 visar. Så. Ja, han sköt precis på mig. Så vilken det... dåre. Okay. Vilken dåre. Hur kan han stoppa fram då? Då kör vi. Vi har en till KV2 här. Och han sköt, va? Ja. Ja, men då går vi fram här. Ja. Förlåt, Uffe. Jag kommer ta KV2-skott. Så. Om vi har några KV2 stycken. Vi kan jag måste ta den här. Ja. Så. Men andra också. Han är så jävla stark så jag måste. Ja, han är borta. Fan! Så. Nej! Vad fan hände? Jag går på den KV2-an som är player. Mm, ta den. Så. Ja, det gjorde någon annan snyggt. Ja, jag är ledsen, förlåt. Ja, men det är bra, det är snyggt. Jag går och flankar runt. Ilja KV2-an har nog laddat om. Här har vi en KV1-ett, han kommer att skjuta med mig 400. Nej, han sköt i väggen, dum jävla. Alltså, mig skärpen var knappt. Det var halvträff. Oj. Det var någon annan som tog med. KV2. Snyggt, det här fixar ni. Så ja. KV2. Han laddar fortfarande. Det är lugnt. Snyggt. Så ja. Så jogger bara. Det var ingen diskussion. Oj, oj, vad härligt. Lämna ett skott till mig. Snälla. Nej. No time. Nej. Jag skulle smacka han med framskärmen, men jag svängde inte tillräckligt snabbt. Man kan lära skjuta. Bra kört alla. Ja, det var det. De har tre baser, det är hjälpt. Gött. Nej. Bra spelat. Bra Uffe. Ja. Skålskrik. Knispel vill inte spela. Nej, han säger till när han vill spela. Vill du pausa? Ja, jag måste faktiskt det. Ja, jag kan inte. Är det okej? Okay? Yes. Ja. Det är köttgropen nu, va? Ja. Mm. Ja. Men Odin, behåll du den snabba annars som du vill. Ska jag göra det? Ja, så du går in på posten. Ja, jag ser vad som händer. Jag ska köra den här KV1 sen, eller? Ja, vill du det? Eller hålla den? Ja, men den är bra. Har du långsamma kanoner eller snabba kanoner? Ja, den långsamma, tunga. Okej, okay. Ja, 400 typ.
HP på den. Pratar du med oss i en poster så är det... Då är du inte sannolik. Ja, de här verkar ju inte så bra. Nej. Det är ju polack. Ja, det är runt 40%. En orm är den översta ju. Ja, faktiskt. Jag känner svensk. Men jag brukar titta på average damage. Alltså det är 600 på allihopa. 500, 600... Nej. Jag ska fan inte torska. Vad kör vi då? De har bara... Oj, de är bara lätta. Men då går jag på... Är de bara lätta? Ja. Ja, ah, okej. Okay. Jag är för lite. Ni får göra vad ni vill där borta. Vi tar C snabbt. Ja, jag tar C. Ja, men jag... Det är nog bäst ni kommer hit. Och... Ja, jag tror det. Jag tror det. Möjligtvis smyga upp på B längst ner. Ska vi kasta oss ner i gropen direkt, eller? Ja. Vi ska egentligen bara trycka rakt över. Vad händer med styrningen här? Den funkar. Vi lämnar två i gropen och resten går över. Ja. Jag går upp här på B i smygare. Alltså det är något fel. Jag har förra honom igen. Yes! Jag kan inte styra. Där kommer de. Ja, de, går, de är på väg mot A mycket riktigt. Där. Ja, men då tar vi de här två så står vi här. Ja. Snipingkrig. Och ni kommer tillbaka hit. Ja, jag är ledsen, jag är för sent. För jag ser en SU-100 här som jag kan skjuta i röven. Då kommer jag flanka runt nu. Uffe, backa, viking. Du blir själv där nere. SU-100. SU-100. SU-100! Ja, jag fick ju hjälp. Ja, det är fint. Av knispen. Uffe, kan du gå tillbaka? Nu kommer de. Okej. Okay. De är uppe, vi ser. Ja, här kommer de, här kommer de, här kommer ja, titta. De. Titta. Ja, jag bommar. Åh, jävlar vad han ramlade. Jag tar han, Uffe. Jag ja. Laddar dem före dig. Vem fan är det som brinner? Det är jag. Ja. Och vi har en kronor på bron här uppe. Ja. Ah, han är där undan. Jag tar han där nere. Jag tar undan. Kovettesan. Han gör självmord nu. Ah, nej, han klarar sig. Helvete också. Du tar han viking där, va? Jag hoppas det. Nispel, ta den jävla myggen. Knispel, man kan inte skjuta igenom Knispel, det är ju synd. Han är hård som fan här. Gammalt djurhårspök. Är du tillbaka med den? För jag står nu, för jag måste gå på muggen. Funkar det, eller? Inget svar. Ja, men nu är det ju jag som ska få stå. Jag är faktiskt sist. Ja, men du behöver inte stå. Hoppa in då. Jaha, okej. Okay. Ja, men du hoppade nog in så att hon är nog med. För jag har inte slängt in. Då får jag pinka så länge. Ja, det håller med allt. Tar du en tung med då, Odin, eller? Du får köra med vilken vagn du vill. Om du vill ha skoj med den och bara flanken hålla på så gör det. Eller ska jag ha en lätt eller? Nej, Odin är borta. Odin! Ja, nu. Han är med. Ja. Förlåt, jag var på toaletten. Ja, det är, du är förlåten. Jaha, du har ingen pappa. Man borde limma flaska efter benet. Om man spelar. Alltså det måste ju stå i en kram. Förlåt. Ska vi ha det då? Jag missar fotbollsmatchen. Ska vi pusha C då? Gå ner. Ska jag gå ner? Säg från KV2-erna. Ja, men... Vi tar C. Han borde inte hinna dit. Han borde inte ladda innan jag är nere. Men hjälp mig bara att täck mig. De har ju en AT och så ja, de kommer nog också. Ja, de kommer nog där.
Ja, men vi får sikta sju på samma nu. Ja, vi kan känna på B då. Vi känner på B, Valle och jag. Ja, gör det. Aha. Och där är han. Men det är lugnt, han hinner inte sikta. Så. Han tar mig nu. Aj. Oj. Valle, går du mot C och hjälper dem direkt där? Han tog mig. Men ni? Jag går bakvägen. Ja, gör det. Ja, jag går bakvägen nu. Jag går med dem, Madsen. Vad fan gör han? De är allihop här. Ja, ja. Vänta, jag har så här. Men vi är med där. Så. KV1-SN. Fan på. Jag är på väg. Så. Skjuter vi på samma eller? 13 kvar. KV1-SN. Jag skjuter KV1-SN. Så. KV2. Vi siktar på KV2. Jag skiter i KV1-SN nu. KV2 borta. Så, bra. Snyggt. Nu är AT är jobbigast. Alltså. Den hatar den jävla. Nej, den är mjuk. Så ja. Ja. Den är... Ja, han var ju död. Han har inte hunnit göra någon chans. Han själv dog nästan. Låt Aron jobba lite. Ja, Aron, ta den. Nej, jag sköt ett skott på han. Jag är nöjd. Ja, det är så här det ska vara. Det ska bara... Nej, det här är förlig. Ja, men det var snyggt. Jag tyckte om den här matchen tidigare som vi. Ja, det är roligare att vinna så här än att förlora så här. Aron står nog. Ska vi stå nu också? Vem är med? Ja. Imposter är med? Eller Bolkis? Ja, han skulle bara kissa, men... Bolkis är tillbaka. Ja. Är vi två som ska stå då? Ja, men då... Jag är inte säker. Bolkis jobbar. Aron står i alla fall. Ja, jag kommer i alla fall lite där. Nu är det faktiskt final. Det är guld om vi vinner. Nu är det Copperfield. Är det samma som vi körde? Ja, den är lättast. Men hur fan kan det bli så där när vi har förlorat allting i början och så... Ja, vi fick ju börja om. Ja, just det. Ja, det gjorde jag. Det var ju en ny sväng för fan. Vi fick booster, är du tillbaka? Oh, nej, den här jävla skitbanan. Ja, men vi har ingen motståndare. Du, Aron, då kanske du kan köra istället för mig. Nej, kör du. Jag gillar inte den här banan. Ja, men jag har ju inte Vikings i den där pinkepottan framför mig. Jag måste gå. Alltså. Ja. Ni får kissa med nu då. 600 kostar den. Tack. 600. Pinkepottan, får man med sån här tummetoppar då? Då kan vi få. Jag kan slänga alltså, med en par tummetoppar också. Så får det är mycket prostata. Ja, 100 guld på också. De är jättebra mot kapan. Nu snackar vi. Hur ska vi göra här nu? Vi ska vinna mot de här. Alltså, vänta. Det är ingen jättebra klan. Nej. Jag vet inte, Aron. Bestäm du, men... Ja, vi har gör svårt för andra banan. Vi får se lite... Jag har tips. Bestämma. Jag var med. Tips! Viking. Nej, men först tänker jag att vi ska titta på hur många de har för något. Annars är det så att Aron, Odin och Knispel åker upp där på, och försiktigt upp och möter dem där uppe på höjden. På? Höjden. Ja. På A. Ja. Är inte det höjden? Alltså jag menar den till höger när man åker över. Resten åker till C. Och sniper. Ja. Alternativet är att man pushar A stenhårt efter kanten. Alltså... Bara nu ska vi se vad de har ju väldigt nu ska vi se. De har tre stycken. De har tre lätta. Ska vi köra allihop? Ska vi testa en av att Mad Girl, Imposter och jag, vi åker förbi B utan att åka in i B och tar en arsel. Ja, okej, okay, men då står vi kvar här lite försiktigt då. Ja, en liten stund, men åk gärna och visa er. Ja, absolut. Ja. Jag sticker upp trynet. Fan, är värsta pingen. Jättebra gande på Arl. Oj. Nej, då är de tre stycken här. Upp. Då blev vi ska fast här. Vi ska upp och ta den här uppe. Ja, vi ska stanna upp. Inte in på oss. Nej, vi ska upp. Ja, då kör vi, då kör vi. Pusha! Hävis! Så, en träff. Vi kommer. En träff, två träff. Vi måste pusha på fan nu. 150, en sköt. Nej, jävla missan. Men skriker hela tiden. Skjut på ARL-en, Madde, nästa gång. Han är svag. Japp. Jag blir bortskjuten utan någon från andra hållet. Han är borta. Här står det en svag till, Arl. Är det någon som är med mig?
Och ett skott till på borta. De har en på C. De har en på C. De har en på C. Ja, men låt han vara där, för den här är borta också. Snyggt spelat. Jaha, vi är dött tre. Så. Ett snabbt skott på den där jäveln. Bra. Bra. 3-3. Vi fixar det. Vem mår bäst av det? Nu samlar vi upp oss. Valle och Aron åker inte från varandra nu då. Ja, men jag är redan död. Så att... Ja, men det är vänta lite då. Ja, men jag bara ska ta ett skott på den där jäveln. Ja. Han kan inte nå mig. Men jag är ganska skadad. Jag bör nog inte skjuta så mycket. Eller skjuta bör jag. Det är bra. Det är bra. Han är... Gå på VK30. Men han flyr nu. Ja. Nej, vad fan. Jag missar. Nu är det Valle. Nu får Valle gå fram. Nu byter ni plats. Valle. Nu dör jag. Det är en på A. Ja. Bakom er. Nej. Snyggt. Snyggt. Bra spelat. Bra spelat. Ta VK. Då har vi en i röven. VK'n bakom er. Nu är du ensam kvar. Ta ut den där jäveln och så har du i röven sen. Ja, det är två skott på den där jäveln. Jag laddar ju så sakta. Ja, jag ser. Snyggt. Ja, bra. Snyggt. Kan du vända om? Kan du vända Nej. Om? Fan också! Sju! Han var lack i den VK28 där. Ja, vad fan. Jävlar. Bra, Valle River. Ja. Bra Vilken jobbat. Snygg damage, Valle. Ja. Jättesnygg. Nu tar vi alla ARL-er och åker rakt över. Ja, jag tror det. Jag tror fan vi på det. Därför att det spelar ingen roll om de har tre där. Vi bara pushar. Ja. Och losar vi så losar. Alla som har ARL-er i alla fall. Bulk i surfen, någon annan jag får spela. Jag var sist. Ja... Ja, Bolkis han står nog för gott. Han jobbar. Ruffe han skulle slänga ut hans ur en sväng. Då är det knispel. Ja, i poster har du en tung vagn. En nolla. 10 sekunder. Ruffe, ARL. Han hinner inte byta. Nej, det byter inte då. Alla ska gå där uppe nu. Ja, vi kör efter kanten, efter planket bara. Rakt fram. Mm. Och så någon dör tidigt. Men så är det. Ja, det nu. Och så, lyssna nu. Sikta på samma vagn. Precis, sikta på samma vagn. Om någon... Stanna inte och fega och om ni har mycket... Om inte blir så skadade nu så får ni... Jag dör först ändå. Så att... Det är två SU-100 y som kommer att spåra bak. Ja, det spelar ingen roll. Låt dem skjuta mig. De har 13-14 sekunder innan de har reload. Kör så, bara. Rakt Mata. Över. Jajamän. Fort. Man kan ju stanna till efter sådär. Det är inte det. Men alltså, de drar ju faktiskt där borta sen. Oj, nu har jag blivit skjuten. Här. Ja, men det är lugnt. Det är bra. Det här är precis vad vi vill. Men jag träffar ju för fan inte. Ska vi ta den här första? Vi har en SU-100. Ja, morgon där. Sur och morgon. Han tar vi. Jag kommer runt här precis. Bra. Förlåt, Valle. Jag pushar lite på din rumpa. Så, nästa sura. Pusha på bara, pusha på. Nej, vad han sköt hårt. De vet inte vad de ska göra. De vet fan Men, inte vad de ska göra. Vi måste ta bort SU-n. Två skott här bommar på henne. Vad fan. Här har vi en nere i stallet. Någon kommer en VK och skjuter på mig. Valle, kan du ta han eller? Eller ska jag? Ja, jag kommer. Nej, jag tar. Då kommer det röven på. Så bara så jag försöker fortsätta på Orlan där. Fortsätt. Ja. Snyggt. Det är bra, de är fan tre döda. Uffe, vänta. Kom igen. Uffe, vänta. Jag tror inte jag träffar ett skott alltså. Ja, men det är okej, det är lugnt. Så ja. Den behöver hjälp där. Jag körde. Fan. Var en mikrosekund innan. Om min poster och baller i den, gå ner nu och ta dem där nere i stallet. Ja, följ med då. Jag är ju snart död, jag kan inte ta dem själv. Ta den svagaste. De det är Arlen där nere. De liksom... Arlen här är ju död. Ett skott till så är han död. Det är bra. Ja, men det är bra, baller i. Jag ska köra på. Nu är vi 3-3. Bra. Har du skott i loppet nu? Nej.
Snart. Nej. Helvete. Nej. Vänd upp om du kan nosen mot den där jävla VK28. Ja. Nej, han laddar 28. Då missar du, säger han missar. Nosen är skitbra. VK eller Alen har bra nos, så inåt helvete. Bra, snyggt. Valle. Ah, jävlar, han kommer runt. Ja, du får ett skott till på honom. Nej. Vad har de då? De har ja, 2-100. Det är inte jättekul alltså. Vi borde skjuta upp två. Nej, jag ska inte snacka, förlåt. Vi kör det vanliga AB. I poster de hade. Jag spottar utanför B, gör jag. Snyggis. Snygging, sa du det? Ja, jag vet. Ja, hatar när det där händer. Behöver ni folk till turneringen, eller? Jag var tvungen att dra igång. Du fick en inbjudan där, men klockan är ju precis så att vi var tvungna att stå borta låget. Så nu har vi 100, 100 här. Och herregud, vi har båda här nere. Ni har allt där nere. Odin, kan du backa? Nej, men han träffar på jävla miss. Vi måste härifrån på något vis. Jo, nej, vi behöver inte det. Ta ut den här. Ta han! En 100 som står med baken mot A. Ni måste ner mot B och ta 100 i arslet. Två skott. Jag står ner. Jag försöker så mycket det går. Fan. Ta ut B. Gå på 100. Det är två nu. Nej. Den där är svag. Mitt i spanen där. Bra, snyggt. Alltså, Knispel och Valle, ni kan pusha på dem som är där uppe. Ja, vi pushar som fan. Nej, det gör ni inte. Ni fegar. Ja, jag vet. Det är tufft. Kommer ni SU här då? Ja, nu är jag själv här mot tre stycken. Gud vad trakor de här. Han tittar inte på din poster, så går upp och tryck på löven. Nu kommer det upp en 100 här åt er, kamrater. Tryck på löven i rövarimposter annars. Men nu vänder jag på kanonen T-44. Nej, det här är ju äckligt. Vad fan hände här? Usch. Fan, vad smarta de var. Ja, vi dog. Ja. Men såg ni vad smarta de var? De VK:na förstör ju allting om alltså, fan. Jag ska stå, Viking hoppar in. Nej, men var inte jag sämst? Nej, jag var sämst. Men vad som det var så smart, eller hur? Och jag var bäst på 1000. 10, 12. Jag tycker ni ska låta bli de där VK-hundrarna. Lycka till. De ska man ta sist. Ja. De åkte på ben nu, båda två. Det kanske är så. Ser man en av Andreas sida, då skjuter man på dem och så åker man vidare bara. Ja. Det tar så långt. Det brukar ofta ta en stund i den. Men ska vi inte gå och se då? För att B är svårt att hålla från A. Ruggigt svårt. Mm. Ja, vi kan pröva att se en gång. Det blir något annorlunda mot... Ja, okej. Okay. Nej, men kör det ni brukar. Nej, jag menar annorlunda, för att ofta så går man mot AB och så blir ju kampen där hela tiden. Har de två VK100 så kör ni C. Så är det. Ja, de har inte det. De har två T34. Jaha. Vi kör C. Nu har de bara en VK. Ja, men pröva C, för att den är lätt att försvara B på. För att man blir väldigt lätt bortskjuten där med. Ja... Imposter, gå rakt in och ta C bara. Jag kan smyga mot B då, så att vi känner trygghet där. Då står vi snäpplar säkert. Alltså, Aron har ingen nagellack. Det är en som inte hörs överhuvudtaget. Det blev kamp om A förra gången, eller? Ja. Här har du. Jag är ledsen.
Är det någon som kan hjälpa dig där och skjuta på dem? Nej, men det är lugnt, det är lugnt. Jag har tre skott, jag har tre skott. Jag skjuter på band. Så. Så, ja. Gå. Och så är ni röd. Bra i och för sig. Då är ni i och för sig. Men det är skitbra, för ni kan snipa därifrån. Nej. Fan, både jag och Valle ville bomma på samma jävla SU. Ja. Oh. Är det ingen mer som kan skjuta? Ja, men Knispe står rätt där. Du står rätt. Du står bra. Var det där TF34? Ja, ja, det är den du skulle behöva. Ta ut den där jävla plotten. Nej. För. Ja. Så. Poster passar det där. De skjuter det. Så. Har de sin jävla SU där som står och skjuter? Jag kan tyvärr inte resa på mig lite igen. Nej, men vad fan. Nej, okay. Nej, det är ju... Det här är ju... Förlåt. Det här, ja, det här är ju... Jag håller det här. Jag åker ner här. Ja, förlorar vi alltså mot det här bottengänget? Nej, de är väldigt fokuserade. De dricker ju inte vin, de dricker sprit. Ja, men det gör jag också, så det är ju någon frikt. Vad fan. Det kan gå, ser bra ut. Men vad fan? Jag ska ju ha min T34 nästa gång. Det här är besviken. Ja, alltså jag har inte skjutit ett skott. Det går inte ifrån den där sidan och skjuta på väg ett skott. Vad fan? Jävla... Skit, då, varför pinga min far då? Hej då. Nu ska jag göra en glasögon så det blir bättre bild här, för att se om det blir annat. Det är den där banan igen alltså. Ja. Oh, men nu jävlar, nu vart det bra bild. Oj, oj, oj. Hur gick det? Jag tror att du ska byta med... Ja, det är jag som ska ut. Jag hann liksom inte med. Det fanns inte en chans. Jag fick inte ner pipan någonstans. Jag kunde skjuta. Ulf Kristersson blev inte statsminister. Nej. Vad ska jag köra, Aron? Ja. Kör du en... Ja, det är nytt låg nu, så att det, kör den lätta. Kör den ihop med Valle. Den är bara 5. Men de hade ju sig gröna bara. Ja. Kaptenen i laget har en winrate på 30. Ja. Valle gör det grön. Jaha, nu kan man kanske få köra en snabb. Två snabba segrar här nu. Oj, trött. Jag har fått ihop. Nej. Det är bara 4. Ja, det blir nog ingen lag det här. Nu valade vi allihopa. Och det är lott vem som spelar då. Jag filmar 36% där. Oj, vad de försvinner. Är det möjligt? Ja. Ja, det var ju lätt seger. Så är det de igen då? Ja. Får vi en ny bana sen hela? 1117 battles. 71777. Det var snyggt. Om jag hamnar på 77777, då ska jag nog stanna där och ta ett nytt konto. Ja, det blir min nästa grej. Då ska jag ha så ett på varje, så 8888. 39 663. Ja, det är jävligt blandat. Ja, det är det faktiskt. Ja, de är säkert skitsura sen innan. Alltså kör, han som har satt ihop laget. Han ja. Nej, men gud. Han är 36. Han är världsvan i det här spelet. Men det är den andra, den där tvåan där som sabbar allting.
Nej, tråkigt. Ja. Usch för sådana lag. När man faktiskt försöker. Åh. Ja, det var synd. Det är synd. Åh, det ser sant. En desistens, vad ska vi ha då? Ja, vilket håll startar vi från? Vi startar från ökenhållet. Vi ska ut i öknen alltså? Ja. Okej. Okay. Tar du vagnar som man trivs med? Jag funderar på om jag skulle... Ska jag ta Lorraine, jag och Knispel eller? Ja! De är ju skitbra, gör det! Ja! Det var kul! Ja, men Knispel, du är ju bra med den. Du är skitduktig. Ja! Lorraine. Åh gud, nu skäms jag. Får jag hoppa ur nu? Nej. Nej. Men de är bra. Bara de är ju samspelta. Knispel och Aron. Det går bra. Dubbelt så bra finns. Lorraine. Ja. Sluta lipa. Varför? Vad fan? Ja. Hoppas det kommer han som heter Soellen sen också. Hon som skvimpar så mycket i Dallas. Inte Gunilla eller? Ja, Gunilla spar vi sen. Det är nu kommer det. Så, gubbar, nu möter vi ett lag som är ett helt lag som vi är. Ett helt klanlag. Ja. Ja, trots att de skvimpar hela tiden. Ja, precis. Ja. De hade en glint i ögat. Jajamän, jag håller med. Och nu är det de öken. Ja, öken, ja. Ja. God kväll, säger man. Ja, det var Lorraine. Söta bror. Vi gör så att Knispel och jag får ju stå och på håll och försöka skjuta mot bägge övergångar. Om vi ställer oss vid planet då. Ja, men går ni och tar av nu då först? Ja, jag brukar aldrig göra åka här, så att... Jag håller B. Ja, jag håller tummarna, ja. Jag har en ganska bra sån här... Odin? Odin! Stopp! Jag ska bevaka den här. Ja, men Viking, fan, nu har du druckit för mycket vin, alltså. Nej! Det skulle du aldrig göra en nyttig tillstånd. Viking! Ja. Då kommer inte in här. Det är ingen som är på den bortre... Det är ingen som är någonstans nu. Det är ingen som är på tecken av de järnvägsövergångarna. Aron, kom. Ja. Men då åker jag tillbaka. Ja, gör det. Valle tar den övergången där. Den här är jättejobbigt att åka bakom. Vi har en VZ som har jävligt bra... Fick han att säga en smäll? Nej, Odin! Ge fan i ja, det där! Det är lugnt, ja, men det är lugnt, det är lugnt. Vi leder. Han har gått över. Ja. Jag har en TG2 och en VZ mot mig. Ja, jag skjuter på fram de här grabbarna. Fram dem! Nu får ni åka ner i IS6-an. Ja. Nu har vi en jävla propp. Ta den där... Kan inte ni åka ner? Snälla. Ta prott! Bra! Nej, imposter! Vad gör du? Backa! Då säger du att vi ska åka ner där. Ska vi åka ner? Nej, det skulle vi inte ha gjort något sånt. Ja, men vi har vunnit, det är klart. Ja, men det är inte så lätt att hänga. Nej, förlåt, jag... VZ står fortfarande och siktar på oss, vi kan inte bara åka ner. Vi har det här. Chilla! Tålamod, gubbar. Nej, ni åkte Knispel och ställde sig på... Ja, Knispel. Ja. Råtta. Råtta. Jävla råttor överallt. Jag kommer inte att hjälpa dig där, Knispel. Nej, men vad fan, jag blev av. Då fick jag göra någonting. Vet att han behöver en träff till. Jag sitter upp här. Konstigt. Satan i gatan. Vi leder. Backa undan nu lite, snälla. Och, Valle! Snälla! Valle! Vad fan är så dum? Framåt! Framåt! Nej! Jag pallar inte det här! Är du död då, menar du, man? Jag ska försöka hjälpa dig, men de kommer skjuta på mig nu. Nu jävlar.
Ja, jag tar dem då. På dem. Då ska jag fan ha full attack också. Ska... Jävla. Kolla, ni tog Aron. Ja, men jag har inte varit... Jag är på rätt sida fortfarande. Ser du det, Madde? Ja. Ja. Vad gör Viking då? Ta T34. Bort. Snyggt. Ja, det bommar. Jag kan inte laga mina däck. Jag kommer. Vänta, jag ska bara upp här. Ja, snyggt. Måste ni? Hur mycket svenskar i den klanen? Ja, det är jättejobbigt att spela med er ibland alltså. Men Knisby, varför skulle du trilla ner där från järnvägsvagnen? Ja, men jag vet inte. Vi bara skriker sönder mina. Det hade jag inte gjort bort, det skulle jag ha sett när jag ramlade ner på ringen och fan och så. Jag såg det, Viking. Du poffade förbi. Jag hade inte tid att kolla vad fan du höll på med. In med dig, Uffe. Är det samma igen, eller vill du ha lätta, eller vad ska vi göra? Nej, vi ska nog vara tunga nu om vi ska gå där inne. Jag får byta vagn. Ska vi gå inne? Ja, ska vi inne där nu? Ja, då gör jag fan. Kan man ta fett åt, eller? Ja, gör du. Ta vilken du vill. Jag tar fett åt. Jättetråkig vagn. Ja! Ta fett år innan man kommer in. Jag pushar på dig lite, Viking. Har de grön? Nej! Jag har fel vagn. Jag fick bara ta en annan vagn. Du kom med. Vilken tur du hade. Annars hade du blivit kickad från kranen alltså. Då gäller det att åka till C jävligt fort då. Ta sig. Ja, vi ska vara inne i stan nu. Du ska in här. Okej. Ja. Yes. Jag tror det ser ut som med. Madde kommer vinna va? Madde eller... Nej, Odin. Inte pusha! Odin eller... Men vinner, Odin vinner. Låt mig. Odin. Odin, jävla Odin, men fan. Odin, jag tänker på den här människor, vad heter den? Äkta människor, kommer du ha den? Ska någon ta B eller hur är vi nu? När vi håller. De har redan tagit A. Ja. De är ju snabba, vet du. Men nu måste några vagnar vända så. Ja, vända. Vi ska till vårt span. Det ska vi. Kan någon våga någon känna? Vad händer om man går och tar B en liten stund då? Får man något räknat då? Nej. Eller? De försöker komma här från våran spån. Ja. Han bara går undan. Så nu... Vad gör vi nu då? Nu är jag helt ute. Snyggt. Liksom. Titta på lillkortan. Se! Men var fan kommer de här ifrån då? Jag går in på sig. Men Isu och T-30. Ja, ni får ju ha lite koll åt det hållet. Men jag kollar hela tiden. Ja, men du skulle ju hjälpa mig, Knispel. Så ja, men de andra gåttekoderna gör ju. Okej. De är på C. Nej, jävligt. Vi har ju inga flank, ingenting. Lugn. Vi kommer. Det är ganska många på sig. Det är ju hela idén. Bra, Aron. Ja. Snyggt. Ingen flank här alltså. Det är så jävla skjutet. Nu tar vi den T-44. Förlåt. Shit. Ja, men ni är ju... Yeah. Wow. Förlåt, Madde. Ja, jag vet. Kan ni döda den där? Ja, jag håller på. Nu dödar de mig. Nu tar de mig. V-sätta. Så, ta dem! Öffet, jag kommer med Knispel. T-40-54. Ta den. Klar. Yes! Backa! Öffe, snyggt. Snyggt. Imposter. Du är illa till där. Men vad fan då? Ta de som är på C där. Den T-54. Himla värdnäst. Jag går in på sig. Någon på B också. Och så har ni... Titta vad ni är nu istället. Nu tar de B. Ja, men det räcker inte. De ni hinner inte. Är du säker? Ja. Och imposter. Säg det sen. Snyggt. Vi har alldeles för mycket poäng. Yes. Nu tar vi R-run också. Imposter behöver hjälp. Fan, jag måste ju ha vin eller någonting. Jag bommar ju hela tiden. Ja, det gick ändå. Ja,
Trots att han inte... Åh, gud vad snyggt! Alltså. Ja, det var utan vin och aj, allt. Aj. Men den vagnen funkar ju för att köra med. Vad gjorde du med det då? Jag supportade. Jag dog fort så att jag kunde supporta er. Ja, det var bra. Ja, det tycker jag. Det tycker jag var jättebra. Valle, är han med? Valle? Valle? Ja? Ja, ska du köra, kompis? Bra. Absolut. Bra. Gött. Det är kvar att gå. Där var han. Madde. Madde. Va? Vill du köra? Ska jag köra? Nej, men vad fan? Nej, det vill jag inte. Nej, vad är det nu för någon bana då? Det är Middleburg. Det är den vi har A och B nere i stan och C där. Okej, fy fan vad tråkigt. Vad ska vi göra då? Vad behöver vi för pansarvagnar? Gröna. Ska vi vara kvar nere i stan eller? Och vi provar det från detta hållet. Vi provar det först. Då kör jag en sån där fetto igen då. Ja, jag snuddar lite bakom fetto. Ja. Så då är det som är antingen Viking eller Madde som är långsammast stannar kvar på första basen. Övriga vi flankar på utsidan mot vattnet. Så. Sorry Viking. Det här jag tänkte på. Vi vann förra matchen va? No. Men vi ska mot A. Men varför låter Aron så nere? Nere? Ja, nu blev det bättre. Nu blev jag glad. Ja, så nej, jag får försöka tänka lite och förklara. Okay, ja. Så att det... ja, ska vi mot A eller B? Ja, jag sa att en utav de stora vagnarna, antingen Madde eller Viking tar A, den som är först fram där. Övriga går mot... Ja, nu blev det imposter, och här är jag som tar det. Ja. Ja, imposter, du ska inte ta A. Nej, men skit i det då. Nu går det fort. Och så hjälper vi er istället. Och så stack han. Alltså, imposter för fan. Aj, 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 aj. Jag sätter upp en plan, men det är ingen som följer. Nej. Så, A är taget. Pushar. Nu tar vi B, säger han. Vi skjuter ihjäl dem om det går. Tar du den, imposter? Färdinan är väldigt het. Imposter, tar du den? Ja, då. Ja, bra. Jag kommer bakom där då. Vi har en som kommer från A, deras T-44, men vi skiter i honom. Kursa bara. Men jag trodde att ni skulle gå på utkanten här med... Ja, men det var ingen som gjorde som jag såg från början. Ja, förlåt. Nu tar jag ES. Jag trodde ni att jag glömde, men det var jag som glömde vart ni var. Jag trodde ni var på väg. Jag tog bort han. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Vänd om då och skjut ihjäl den. Färden är fler. Okej. Moj, moj, Vitto! Färden han. Ja. Jag tar han, om inte han tar mig. Nähä, då får han skydd också. Ja. Helvete. Ja, jag... Kan du ta färden han då? Nej, jag har lite problem med rumpan här, tror jag. Ja, då får du ännu mer problem med rumpan på riktigt nu. Ja. Men din kanon är ganska långsam och väldigt... Åh oh, gud, förlåt. Bam, bam, bam. Hur kunde ni förlora det här? Det såg ju jättebra ut ett tag. Ja, det här var ju ett unikum det här. Ja, men vad fan. Ja, vi skulle ha varit en till på utsidan där. Mm. Ja, då får vi följa vad Aron säger. Kan vi kör samma vagnar. Ja. Så försöker vi den varianten som jag sa igen. Japp. Yep. Var det B eller A ni tog först nu? Det var A, va? Ja. Ja. Så nu är det B. Antingen... Nej, nu är det bara Viking då som tar B. Ja. För de hade bytt vagn. Imposter eller Knispel ska in.
Det får bli du imposter för Knispel han... Sen vill jag att alla går på vänstersidan runt mot Å. Ja, jag vill ha man... Ja, och då man kan gå på två sidor husen. Alltingen längst ut, två eller tre vagnar längst ut, runda runt. Två eller tre i mitten och så tar Viking B. B. Ja. Jag tycker ni ska upprepa vilka tre ni är som tar det sida. De tre första går på ena sidan husen och de andra får gå på andra sidan. Jag kommer att gå efter dem. Så jag har Odin och Valle på utsidan med mig. Ja, och de kommer där, fast jag är långt efter. Jag är långt efter, men jag kommer den vägen. Vilka åker inte på utsidan då? Ja, men nu är vi fyra på utsidan. Jag tar insidan. Ja, vilka är det som åker? Jag tar insidan. Vilka som åker på insidan? Vilka? Jag tar insidan. Ja, Uffe, du måste hänga på där. De då, till insidan. Men vi var ju fyra där. Nej, men insidan... Längst ut. Jävla VK100 här då. Nu vill jag ha med mig folk till A här. Så ja, hej på dig. Jajamän, skjut mig. Vi har en i röva. Grändel behöver hjälp här, kom här uppe. Vi har två i röva. Bra, Viking. Snyggt. Jag tar det här. Ja. Du får komma sen. Ja. Nu har jag hand där igen. Nu får du gärna ta den där jäveln på sidan. Nej, akta dig. Jag kommer bakom er också, Viking och Madde. Ferdinand behöver ha en smäll här. Han behöver ha en riktig smäll. Ja. Fan. Yes! Jag fick en smäll innan. Gött. Ja, jag är borta. Nu... skjuter dem allt av mig. Ja, men är du borta så var tyst. Bara, låt dem... Nej, jag har det så klappkast det här. Så jag... Bra, Valle. Du klarar det. Ta... Sikta. Och... Snyggt. Imposter. Ta den. Nej, imposter! Nej! Ta dem. Jag kommer att göra. Ja, men du får ju ta den! Han som är svag. Titta på han som är svag. Viken kommer och räddar situationen här. Härligt. Du får ju ta den med lägsta HP först, annars så skjuter han ju tillbaka på oss. Nu är det två kvar. Ja, men det spelar ingen roll. Sikta alltid på den svaga. Snyggt! Nu har ni en kvar. Kom igen nu, gubbar. Honom ska vi ha. Ja. Han är nästan helt Viking, backa, släpp fram mig. Så. Viking, backa, han kan svänga. Vad fan, är han senil eller? Stack där på. Ja, är du senil? Nej, inget sånt nu gubbar, det här klarar ni. Nu får ni ta baser. Ja, inte bättre att... Ja. Aron, upp mot C, fort som fan. Måste upp mot C. Kan gå. Oh. Jag tror han kommer mot C, mot våran B, han åker runt. Täcker ni mot B där nere någon av... Stanna in i stan. Valle, Rive, kan du komma och hjälpa mig? En på A, en på B. På en gång. Ja, hjälp Viking där. Jag dör på ett skott, du klarar åtminstone ett. Jag klarar inte ett skott. Ja, men det här är så snyggt. Fan vad snyggt. Valle, Rive, håll där, ifall han kommer ner där, vet du. Håll där. Ja, tänkte så. Ja, det är bra. Och gärna tillbaka till Viking. Nej, men Viking håller av ifall... Vi klarar det här! Yes! Det finns en chans i världen. Åh! Viking! Han går på Viking. Ja. Han hinner inte. Han klarar inte. Han klarar. Fan, vad snyggt! Yes! Fan, vad jobbigt det var. Ja, vi fick kämpa. Snyggt, Aron. Och Valle, och Maddan, och allihop. Bra kört, alla. Ja. Bra, imposter. Kan inte låta mer negativt. Bra, jag. Bra kört, alla. Viking, såg du väl vad du ska ha för vagn? Ja.
Vi måste ha en sån där dryg vagn med. Nu är det den från Tear. Det är en annan bana. Helt annan. Ja. Naval från Tear. Mm. Ja, men det är ju den vi tycker om att gå på C och täcka B. C upp på hyllan med... Alltså, Odin eller Knispel ska in. Och Viking gör det grön. Hallå? Jag var sämst. Nu! Snyggt. Gud, vad snabbt. Gud. Ja. Bra att du reagerade. Ja, jag tror vi är helt fel vagn nu också. Fan, vad jobbigt. Jag har den här. Och den här är roligare. Ja, den här. Jag gillar. Odin, följ med Madde upp på hyllan där. Japp. Valle. Ja. Nej, men säg du, Aron. Valle och Imposter följer med Viking på mitten där och täcker B. Så går jag upp till C. Akta tältet där bara, grabbar. Det är folk inne där. Ja. Uffe, du kan följa med mig. Det är en kamo förresten, Imposter. Odin, om du står här. Så spottar jag lite snyggt. Jag går fram. Ja, men för helvete. Jo, men här. Här. Ja, vem är det så att de måste... Kan någon... Okay. Jag sa ju till dig. Ni får trycka på B där då. Ja, jag är inte så snabb, vet du. Det går jävligt, jävligt långt. Nej, men... Men ni... De flyr. De flyr. Ja, då går ni och tar det. Jag går på den halv... Ja, men ta den här. Jag tar den först här. Den döa. Hjälper ni mig och täcker mig nu lite då? Ja, jag försöker. Ja. Då är ni väl på andra sidan då? Jag får då käka blyg om det. Ni är fyra där, kan du ta ut den jävla 44? Imposter, kom in. Nu börjar vi hjälp. Snyggt, mot det och hjälp. Uffe. Träffar inte. Gud vad det hackar. Åh, vad härligt. Han missar. Åh, han går runt. Snyggt, Odin. Så, vidare. Var behövs vi? B. Ferdinand, ser ni Ferdinand? Nej. Gässen på B där. Alla på B. Ja, vi vill in i det här ändå, tror jag. Det är bra, Valle. Snyggt. Fan, kom det en till? Fan, vad många de var här nere. Och vad ser de kommer? Bra där. Nu borde ni hjälpa upp och hjälpa Uffe Max och ta VK:n sist. Ja, jag är på väg. Du förarsen han bara, för han skjuter hårt i folk i arselet. Ja, han sköt precis. Ja. Valle ska vara extra försiktig för att han börjar med. Åh, vad tråkar de här gästerna. Uffe, om du backar lite. Tack så mycket. Nej. Nej. Måste ge skottfält. Han åker iväg, gör han. Siktar han på mig här. Ta han nu. Någon. Ja, jag ställer mig för istället. Tack. Haha. Nej. Snyggt. Bra spelat. Hur fort laddar en sån om egentligen? De var dåliga de här var de. Nej, de var... Eller? Var de inte vanligt? Jag har inte en repa i lack, ja. Nej, det var ju... Ja, jag du kanske skulle köra en lätt och få känna på det tuffa livet.